Fríggjadagin. Det skjuter Tjaldur, god bjørking her frikast. Han bjørseren Arne skjuter. Jonas Fossabrik, vi tacklar. Och väl spalt ut i vänster, Climactic Ludvig och han skårar. Och Søljan som har skjutit över vid. Gå Allen Neistin tvers som Atlanvötlen och sker så här så Atlanvötlen upp till skott. Oj, bättre än mega läser om man nästan Rönnvik kunde sätta allt det. Oj, han känner Noah Fyrje, men som kurvaböts värja. Fram och trusta Heltan Vötlen och så slår Bötlan Leicester att komma. Boas Ashibagötu. Det är Tor Jakobsen, alltså Boas som har skjuta. Men de har för Mallen, nästan i målkast. Fjörstan touch till Hanna Fjärs vid Hava går 6 minuter efter att spela för halvlek. Nästa Menn i all och Bjatter. Brann. Kvinnur. Hakon. In i mitten. Skårar. Satta mål till Hakon. Jonas Fossabrik. Vi har med högra Bergcheck till Marcus. Danskord. Trobot och sen att livast. Roka Skärre. Fighter runs av Fjorda Bjärchink. Fjorda Bjärchinken från Roka Skärre och så kan nästan minka ny 2 mål här i första 11 till Hanna Fjärs. Vi har spalt då i 25 minuter. Ja, vi ska stäva finalen. Vi spelar alltså en så där vuxen Gerard. 2,5 timmar. Marcus Gullfoss börjar. Kämt möjliga för frikast starten och skott av Eydnudeildin men allt ända vid frikast ner till nästan. Marcus Gullfoss. Hakon skott. Marcus. Hakon. Skjuter och går blocker för att få att hatcher nästan med en touch Paulsen. Oj, nästan släpps här bulten för han så då man väl sagt att han kom upp där. Har brukt en spelning, tvärspelning, det har tvär efter. Och har går Skålsen. Och väl spelat till Marcus Gullfoss. Gott ball från nästa mål. Ja, det är så spelningar efter hållen ner men att det var så över näft sett in från nästa mål. Spelar tvär samman och vinner sätta vägen fram i världen i Hanna Fjärs. Peter Tor Jakobsen här. Boas, eller sån skiva gode på här. Torre, Boas. Jonas Fossabrik. Jonas Fossabrik på den sidan. Boas. Och Gröna skjuter vinst John och Böttrens spekulaser. Nästa natter. För tätt om månen. Så då det stäcker jag vet inte om det tror jag han skulle skjuta Kyndil eller något annat. Det är samma sak. Nästa Menn Tjaldur. Ja, han har skjutit en låt vid att ränna ordentligt undan. Men nu nästa Menn kommer minka ner 1 mål till Renne. Frikast. Ragnarsson Johansson. Det var här. Och Marcus Skålsen. Skålfoss. Marcus så. Stötte där med det bara matchen till att det är fel men också så Boas är som skjuter det bra men fram i. Ja, okej, vi har frikast för att han soffar skottaren på ett annat skjuter. Fjörstan sätta, Marcus Gullfoss kommer väl in i distan nu. Skorar 2 sans mål nu och det är just belöjt.
Tor Jakobsen. Han inte vill jött ner. Där löst ett hållskåd där kommer vi se. Krian Samuelsson styrsten sig ut och Boas och Skibbe. Jonas Fossabrik. In mot min. Boas. Under skottet och test ut i Malmö. Tackar Verja när hon i Fríggjadagin och Tja nästan någon som är så hämnare. Fyra höjsingar. Boas eller som Skibbe och sin någon kvartabrensen ser mal. 15-13 till han fjärs vid har varit 5 minuter och 14 sekunder efter spela. Hakun Raskolsen, men går Bjärtsing från Mika och så fram. Oj, just så får han ballet först rum. Leipade bättre på Lusingar Garen här. Han var inte mycket på. Du så fick ett av alla att ganska att han själv som har tagit bort och han är pura till det alltid. Offra sig ett spött som att huvud för sig tjejen så får han ändra bulten att det. Mika vart om Andreas så fjärde Bjärtsing kommer på det där rätt. Men så släpper där Sharon bulten. Han blir så nu. Kanske krötjan i så stövne. Ja, och tacklen hjärtskifta det tar jag med smal för sentan ju på. Lusingar Ginchner. Ja, då var han ju mycket i spel vad det gör då. Jo, vad det gör då. Så jag måste säga först första man han då första manager hade nummer ju. Hade chatten det tror jag säga. Hakun Raskolsen björ out. Han har försökt finna tätta lite sin mer fyra hans har jukt en brott nu. Och ja, det är som en older jag vill säga. Fresh out there. Tackling går. Goal tackling från Björn nu. Det är Neistin här sökte till spel ner till sig. Jan Johansson för. Ja, han spelar på skinn. Det är inte. Jag vet inte om vi har brottskast. Det står så över. Tamu shot i nästa ränne. Bjärtsing. Och för första huset att Romsen här i målkast. Mika Ragnarsson i 50 Bjärtsing chans här. 20 sekunder efter av fyra halvlek 15-13 till Hanfjärs. Hanfjärs är här va. Nu fälta vi har just här 15 sekunder efter. Ska han vänjas vid hitcha efter kvar. Klockan är i höften. Det blir Jonas Fossabrik. Det blir jag. Och spelstopp. Tutting med spelstopp i nästan. Och tar vi 2 sekunder efter Jonas för shot sista sekunder. Och mål Luxi Vigent. Nu är det alltid utan prata vi domarborre som ska ta stödtid. Är hårt att möten så att han mål inte. Ja, att han mål inte Vigent. Tog ju väl färre. Men att det här när jag säger att man sjuker i höften att luren det var inte rättlåndes. Så för jag skåran kommer vi se att det var mer spänningar till att nu för alla in till halvlegs vi först 5 mål av månaden. 15-13 till Hanfjärs. Nu är det till så att ju alls inte klockan och skutcha någon till ganska nära samma som gör sig galtande vi att vi lyckas få täckna rycka. Men det var alltså så i höften att det är stora den stora klockan som hon går på ett uppgiver. Hon kommer av vissa, alltså nu så sett vi på ett orden att Leygardagin skjuter. Men så Joar luren i hötterna kanske på en 18 år att skott i fattle. Och tog ut en sån ja, lite i vad mal om han är inne lite, men det är samma som hänt i 16-finalen. Och det ska så inte skilja näkran. Vi kan se att det är Leygardagin tar showklockorna. Men Leygardagin skjuter, han häver så att det står klockorna i rutschen. Så han ser inte just till en skjuter kvart i fjärde. Så han vet inte helt. Han ska tajma det efter hötten om jag kan mal på det med sådär. Men nästa män tar skjuta upp av klockorna och hinner ändan att vi har en versmål. Och vita kanske att det är inte färdigt. Det är så att lite av sjöspår och så här otroliga hotagande 16-finalen i här och i och i kväll här Hanfjärs har fått en närre FAXE kondi step någon chat 16 men nästa bussar fram. Jag har tagit om vi ska ta en Leygardagin framför Linebergs också att Jonas Fossabrik över läst under 4 Hanfjärs och Hakun Raskolsen
hever storspelaren till nästan någon och sälja första lötna alltid att han är gav ut höger så här besvärna. Men 15-13 till Heinald Fjärs. Det har inte kattar punkt bäge av någon och så är det Lucka Maria så för flickar han det ut ur någon. Och Fjärs chipte hötterna men tog bättre. Och Javas är gott plats hötterna så är gott plats att lända hästen. 15-13 till Heinald Fjärs i Atron så kommer
Line Gjera Sunne senast och herra upp här. Var en att de prestar samman till sättna hållläge. Vi ser FAXE kondi steva finalen i Dronjon 16 här. Hajna Fjärs alltså är 8-15-13. Vi arbetar framvis på att få måltalen och skutja, men jag ska göra med alla utanstånd till att kunna täcka stövna. Hon är lite med 15-13 och blir 13-30. Neistin för att börja vi Bötnon. Här blir det Råkura Skärje mål. Och högra vunche vid Johan Vågstein. Och högra batche vid Renne Ragnhildarsson Johansen. Och Mine Haku Raskålsen. Och vinstra batche Marcus Gullfoss. Och av vinstra vunche var det väl Tolche Polsen. Jag stigner vid Bötnon i hånden nu. Åtne Lassen. Tar här jag av Malet Tja Heina Fjärs som blir det värsta av Mika Vardom Ragnarskinne. Så är det där så är Urvinstri och med Suchdarat. Marcus Erlingsson Dalsgård. Brian Samuelsen, Boas Elefsen, Kivagöde, Peter Tore Jakobsen. Jonas Fossabrik och i högstå Monte Tavera Roper Jakobsen nummer så rätt. Så vänta efter det steg. Nu nästa män röna på bulten. Innan signet ettas inte så är det just Roper Jakobsen på bulten, men tills jag Jonas har brukt 4 fedaren Jonas Forsabrik alltså. Vi som vi skulle 4 mål och så är det under 4 här Fjärs. Och Neistin släpper sketch nu. Och hästen här tar bulten ganska osonär i benen, men Hakon Raskålsen från väldron. Jan, Hakon. Nu blir jag vatten. Vi är Jan, för han går på sjur här. Han försöker flytta sig väl. Det är Johan Vågstein, högra vänster. Hakon. Vad skjuta. Går via 4. Det är frikastar. Jag börjar tjäna för ständer tött nu. Nu är en sån massiv punt någon flöt om plåtje. Nu plåst Johan Vågstein och stänger på ett fram i mål någon. Bara fram i mål någon. Och han har fjärskärner sett att spela igång där. Elefsen och Kivagöde. Jonas Fossabrik. Oj, störst tackling. Bakom Raskålsen. Jonas. Skjuter Bjärtsing. Råkra Skjäre. Vi 50 Bjärtsingshöjne. Så får nästan fram. Renne. Gå affär för frikast. Löser skott ja, men ända vi gör så en kattla och chipper skott, om vi kan säga så att han vet att en frikast så kan röna ett trubbelskott. Marcus Gullfoss, Hakon Raskålsen, Marcus. Jan Ragnhildarsson Johansen. Hakon, Jorau. Att hoa skiftar i så vänsterhåndarna och det hotagat har varit att han är för en tvärförnare för att lägga skora i att han åt. Sedan flera asser, Hakon. Över Hilton. Peter Tore Jakobsen vid tacklingsnä. Nu Marcus Gullfoss efter Rotlar. Men där sökte han sig rätt möjliga nu. Det har spalt igår, 20 mot 17 hållet. Och här är det Jan Johansson släpper bra och man får mål där. Vi är två på stöva. Nästa färsk spelbukt vi så Heimersvärna som nu ständer trött packa framför äkta mål här. Och alltså Kivagöde ja, men färme så hjälper så tacklas det. För den pusher calls. Gott mål för målet så på oss eller såna Kivagöde. Och så är 16-17 till Heimersvärna.
Heinafjärs för första mål i sätten hålla efter. Jag vill ha spalt i nästan 4 minuter. Klockan ser nu 30 minuter och 35 sekund. 4 minuter kvar nu. 16-13 till Heinafjärs Neistin bra efter. Och efter en Heinafjärs vägar som tröster. Nästan till trubbla mål. Marcus Gullfoss var där vid skott någon. Och så Skivagöte. Och är till Peter Tora Jakobsen. Och så sidan mål någon. Søljan sätter han till Heinafjärs. 4,5 minuter färre nu. Sett med hålla i Tjavis. Dranger 16. FAXE kondi steva-finalen. Paul Klein Arnbjerg kom in i backchatna. Han nästan har bulten i hånden här. Frammes Hakon Raskålsen som skivar spelet. Skjutat här plus innan mitten i Hakon för sitt utsökning från vänster. Nej, vi har skått utanför från Paule, men voltar inte Heinafjärs en trubblagar. Sätter han en fjärra. Nästa men får loftat han för visst. Peter Tore. Lägger plus mitt 4 och på väg att samman kommer. Och det blir öppna lassen i tacklingen här. Vi fäller vi Polkan Arnbjerg. Så det är för Maktberg nästan. Arnbjerg kör ner. Jonas och Tossa brukar en mot en och han vinner servering fram i. Här blir ett frikast. Inte här fram i. Peter Tor Jakobsen. Det är tacklauer. Frukast. Nu nästa vara Neistin. Svär efter. Det var Johan Mågstans hjälpte till av Önstånd nästan. Jonas Fossabrik. In mot min vid tacklauer. Skåra kjått i han försöker nog se. Alltid ska kunna spänna för att säga att det börjar på oss. Eller sen Kivaga dödliga. Ja, så det är nästa män som skulle veta här. Släpper inte att komma ner för en bötten släppter. 30 meter av månen ska det vara. Spottar sig fyra här, god blocker och Bjärking går i mål och Råkna Skärre. Det är strassat för satt upp Bjärking stavar på den här. Och så Hakon Raskålsen och Bjärking från Mikael Räknars in i Eisner. Lofta böttat rumsjönsräkna. Och så är det som Kivagat det här var lite plås och han söker efter plåsen och för brottskast. Nästa variant. Ledra lite kloppligt och han gör sig en kärta och så är det där. Och sen är att detta fyra och detta kvarten är att han blir skär någon. Bås eller sådana Skivagöt och vid brottskast i mot Roche av Skärre. Och här blir Höjsingen skårar. Och han chans 13 till Heinafjärs som har spalt i 6 minuter. Och Neistin är framme i sitt för Jamal i sätt att hålla i term. Achan 13 till Heinafjärs. Heinafjärs är en hava verkliga finchumentan här i sätten hålla i tätt fyra över just det och nästa söktan sen ett första mål. Martin Hammer Gottfried kommer in och högra back. Nu är det Pauls där bra Travins och Batchi in och stigen slottna. Men bötten läser jag är frukas han vill fortsätta så är väntar han för krökbötten till så en så helt runt i brottskastan den här. Paul Klein Arnbjerg. Hakon. Att Marsten. Marsten Hammer Gottfried in. Det är Dacklauer. Hakon alltså. Paul Klein Arnbjerg. Efter Verian Heinafjärs här. Verian Heinafjärs här över Tjaldur. Och nästa månad nu. Hakon Raskålsen. Skjuter ut från rymmarblockor. Och så färra Heinafjärs framåt. Peter Tor Jakobsen. Jonas Fossabrik. För Tjaldur. Och med här brottskast här. Nu ser där Eydnudeildin. Lee Svarston. Boas Ellefsen Skivagöt. För att röna sig vid brottskast i en annan affär.
Og han skårer. 9-13. Neistin hever by Leiksskráin. Vi har spalt i 8 minutter og 1,5 sekund av 17 hållet til FAXE kondi stepa finalene til Trondheim 16. Og etter en jævna 4 hållet han fjørsferie renundan. Og da 9-13 etter det var 15-13 hållet som vi da altså spalt i knappar 90 minutter. Så er vi i målskyttan her nå. Hakunas Skålsen som nästan var 6 mål skär. Marcus Gullpost 2. Var det Jan Ragnarsson Johansen. Holter som 2. Han vuxen ett på kan Arnberg efter och klassen ett. Det blir det sätta nästa mål nu. Jag ska ta den största fyrvarn. Vi skriver sig då ner. Det är jobb. SFF och Eydnudeildin. Och så här. Magre. 4-4. Vi tar Brian Samuelsen einom, Peter Tor Jakobsen 2, Jonas Fossarbrygg 3 stendralje, 4. Boas Ellison Kibagado 5, Marcus Erlingsson Dalskort 8, Clem Ludvig Karlsson 2, Silas Spetsspel 8. Björkgarna här har vi själv skrivit här är 6 björkgar till Mikael Ragnarsson, 6 björkgar till Roka Skärre, 5 björkgar Roka Skärre och 1 till Kristoffer Berg Jakobsen. Det är bara senast vår nästa målverande. Hakon Rask Olsen. Vi är tacklade. Marsten Hammer Gottfred. Gör av. Vi vill det. Så Hakon Rask Olsen, ja, ett HF. Hej, jag kås och jag får ett skott, men ser för point av ståndsna ut. Heinan Bjärs Jarl och Bjatter, Nujant Settan. Touchen mot varandra så att han håller inte. Nujant Settan till Heinan Bjärs, som alltså är Jarl och Bjärs bulten i hånd ner. Peter Tor Jakobsen björ av. Boas Ellefsson Kibagado. Gå nästa värja. Det är då Mitchell Franksson Johansson och Polkland Arnbjörn som hållt i fälla. Jonas Fossarbrygg tja Arnbjörn här. Och med Lassen för att stäcka stöden vid tackling vid nästa värja. Silas Djuros Vettspöl spelar på Stigna. Peter Tor Jakobsen röjner att rutta sig läsa. Men det är tackling. Att det var där Mitchell Franksson Johansson i tacklingsnämnd. Båsland ska skjuta på skjuta och han ser bättre sent. Men Björkar Korsner, Kristoffer Berger Jakobsen. Polkland Arnbjörg och i fjärd. Ranny Hansen. Hakon Raskålsen. Ranne. Paul. Ranne. Hakon. Ranny Atter. Och att det största blocker. Det är så för i Heinebjörnsfärgen. Skålsen. Polkland Arnbjörg. Bakom match. Och jag sätter han bötten upp till värre. Ett misstag från nästa mannen. Och nästan framme så inte finns mål här i sätten hålla igen. 15-17. Vi håller som det blev 9-17 till Leinan Fjärs. Så låt oss säga till Heinbergs Bergan som häver månaden. No. Sen läser han själv upp någon, men kan få tämma då master. Så kommer han alltså klar för sig. Jonas Fossarbrygg kommer skjuta. För tackling och där kostar en utvisning. Hoast. Nästa folk är Søljan. Redan Raktendarsson Johansen i förra vattlet.
Boas Ellefsson Kibakut. Jonas Kossabruk. Sveiman skål. Fymta mål til Jonasen. Jonas Kossabruk. 20-13 til Hanafjørs. Vi har spalt i 12,5 minutt. Og Neistin skal halda treste og i at halda treste og i at halda av. Jeg søkte hans etter Hanafjørs-malen. Til 21 nå. Lenga løte. Men da røyner vi en skipa ned. Ja. Får det kamera bøtten at her. Paul Hakon. Skått fra Hakon i Raskålsen. Og så brakta jeg ikke nästa någon. Hanafjørsarne Gira og kjøtte av her. Bare det var kjent av mal til Hakon i 5-13. Nästa mål då. Wars med över från honom. Boas Ellefsson Kibakut. Fick till av vunchen. Här är kärliga stöden. Boas att så var vinstgångs. Ivetsak. Och Brej Mörskure av vinstgången. Sier skarpt. Det var Marskos Egen som dalskår. Det blandar vi i one to chop. Så nästan. Blocker 4-3. Han får helt fast att det är vägen i Hanafjørsarne. Hastir. Mavrin. Vi sjånar ikke nye ser. Og jeg ser finalen. Hakon Raskålsen. Her i tapprat så hever han 8 at han 15 nästa mål någon. Og efter hever Neistin for ikke gakt nytta. Og han skårer. Jonas Fossfabrik. Ändå här till Elisa Batche på Sveima. Skårar. Neistin. Det är bra. Ja. Det är frukast. Det är man snäger sig till där brottskast. Det är också så där snön. Granne. Frukast åter. Granne Ragnarsson. Johansson. Som gör av. Och en annan affär. Ja! Till börjar blå vi. Här braktar igen. Ruttar sig Leiksskráin och skårar. Janne Ragnarsson Johansen. Överslag till nästan. Han höjer och fjordur för uppsitta mot Ednast. Ein 16 till Hanafjørs. Vi har spalt i 16,5 minutter sett med halvleikje. 5 mål av måned. Hanafjørsen er bra. Peter Tora Jakobsen og på tackling fra Hakon og Raskålsen. Peter Tora. Boas. Jonas. Utan Selesa. Och så kommer nästan en 4. Janne Ragnarsson för dribblande för helt hemma på där och så för att visa Tjaldur och där halta hemma alltid. Neistin och tar vi rundvisning. Peter Tor Jakobsen. Och tar 4.
Nej, jag ska se skrivan Heinafjärsare till Rokur och högra vantje. Rokur Jakobsen som fick fädra rena. Tar han för Toskan igen efter. Och så stövne. Goal där till nästan nu. Kommer kapten till att spela sina tre så stämmer finalerna. Hakon Braskolsen på Heimersfot spelar Karvojere. Klossa högra vantje. Johan Vågstein. Astonch nu på bättre. Nästa för få till Jan Johansen och han skorar. Ja, han är med över bredden där kanon. Jan Dacklersson Johansen med sin fjärde mål. Fyra mål av månen. Och Neistin braktar. Vi flyger stöv nu. Så har ju stötterna som håller bara här. Nu blir man spänning i. Boas Ellison Schibogud. Upp och tjata och chip frikast. Och i stegen. Bjärkink. För att just carry med att fortskakta till. Jag skår ut att Holm och Hängersmalet. Varsågod det är Kristoffer Berger Jakobsen den nästa mål. Gå Bjärkink. Nästa var skrivet det så han ända häpnar Tja Heinafjärsare någon och att det väl spalt för er. Ja, Bjärkink! Nummer 16, Kristoffer Berger Jakobsen. Kristoffer Bergson Jakobsen vid Jimmar Bjärkika Nutsson. Jonas Fossabrik, ja, så stäpper han och ner till skott i här till att Shotgun hade Malberg för just några skott. Rimmar mantra Jonas Fossabrik. Oj, här plats till nästan Mr. Fransson Johansson. Men nästan men eftersom det går och sent om det. Här vi kör ner fullman här efter. Jam. Hakon, här plats. Och här är brottskast. Så teper handbolter. Spänns av Vinsaback, Amina, Heinafjärsaren stöd sig fram efter bulten. Nästan akkurat inte. Och nästa man tar han lufta igen så han donar jag vita hem så. Efter 20 så är det bara sagt just ett hus stövnen. Hakon Raskolsen emot Mika Bardom Ragnarsinen. Skorar. Här vi skriver rätt bier så är det en muchande målet till Hakon Raskolsen. 4 mål av månen. Heinafjärs 22. Neistin och Atja. 22 Atja till Heinafjärs. Och Neistin James inte. Heinafjärs finns skatta nu. Jag mån här att börja visa att hålla inte. På en 6 mål. Men nu Kläck var Neistin efter. Jonas Fossabro. Högre bakgrund, det är söndrig där. Peter Torg Jakobsen, så Bås Ellison Schibogud då. Peter Torg efter. Tackling. För att han ska S-sundaste spelaren av Upplån. Hakone. Och så Bjärkik. Kristoffer Berger Jakobsen. 15 Bjärkik 21 på Edavera. Tossa Vinsavinch. Neistin hörde vi att Minko månen nere i 3 mål och får välja spänning. Efter vi har så stäva finalerna till 316. Jan Johansen om den vinner vång. Och Eydnudeildin skora. Rimmar mål från Katrin Arasinen.
Lite bulten på om han blir smalare. Och så framför han kött i ina syna. Här vill klämma mot Fríggjadagin, men han har inte bulten inte. Och så för Neistin fram. Det är runt om kan ju 2 mål om målet. Hakon Raskålsen. Jan Raktidarsson Johansen. Hakon efter. Skulle skipa sig av Nutschuna centrer. Det är Mitchell. Mitchell Fransson Johansen släpper inte fram i här. Frögast. Nästa men haltar fram här, ja. Hakon. Och stod så över in! Touchen av mål till Hakon och det är inte vi. Och öppnar i hand. 22 till Heinafjärs. Heinafjärs 2-8, men det är Blavo i hötten med Tjaldur och i fröast i lödene. Till Neistin här är välja spänt sig och funnit lejen innatter och i hesa 2016. FAXE kondi stämma finalerna. Heinafjärs är uppe i prat. Strömmar mot att komma på 19-sättan. Från hållagstunden 15-sättan. Och skulle gänga långt tid. Neistin fick bulten i mål här i sentna hållagstunden. Men nu valtar spänningar om kvar. Och till kvön Stapel ska handas. Scott Harrington pratar vi nästa lägare nu. Håller det in som det samma. Heinafjärs med igen, Johnny Gord Johansen och Helge Gunnarsson Höjdal. Eist vid stor i morgon. Hej Ator. Och ett tar stöven här. Och just 2016 för att lära nekväll. Heinafjärs är ner. Kusso han första stövna. Spänstöva. Steva-finala. Du kände trickan. Men nu känns monster det är att här var tidsen sig. Det kan hon här. Och Neistin. Spats in i en dist. Han var pura borstjänan löte. Men här Heinafjärs är ner. Jonas Fossabrik. Boas Elson Kivagöto. Skulle skipa sig sin utstning Heinafjärs är ner. Boas vid Trustiga högra batch. Ja, för Tjaldur. Skojar. 3-2-2. Heinafjärs är ner. Svär att det beina vägen efter Leiksskráin. Här har Raskålsen över den fridsråd. Helt tar reaktionen sitta sig fyra. Och vid troppen. Och så kött kan Agenta. Nu brottliga Tidjas Heinafjärs är ner i Hemmar halvt i after. Och Neistin ska attacka tunkobräckna nian. After vi tre på malen. 3-2-2 till Heinafjärs 6 minuter efter. Och Heinafjärs hötte vi dödje på 4 malamåne. Jonas Fossabrik. Röjnar flickrar tjökt med Maltajen. Mätnas inte. Malkast. Och till fyra att Heinafjärs som ständer i Maltajen hela som förra. Fyra att Neistin ska få fältens bulten om. Tur han dömde 4-3 hos han. Men jag vet han Heinafjärs i Aerosyfto. Neistin. Efter Jalobe. Utan kvöcken och sådana. Så utan snavigarsteiner så bräcker inte här vid Lena. Ers kommer helt på henne. Han försöker fram i 7-8. Janne Raktidarsson Johansen. Av kanten men frygast. Hakon Rask Olsen. Kipa spelare. Janne Raktidarsson Johansen till. Hakon. Höttar med vinster. Vi har skorat. Vi ser nog vinsterhånd. Vi ser nog vinsterhånd. 2 mål av månader. 3-2-1. 2 mål av månader. 3-2-1. Vi har knappar 6 mot rätt att leka. Det fightar vi ett av målet till Hakona. Och så är slästet med hötten. Då ser vi vinsterarmen. Resten vi högtro. Och nu Jonas Fossabrik. Hejara och högra batche och ta. Vi utvisning till Rana Raktidarsson Johansen som kommer sen till tacklingsna. Ändå tacklar runt om Holsen och Alepan i Heinafjärs också. Det var tungt höjning till nästan om.
tror på få utvisningar hissar i stövning och kanske redan han lägger som hever. Jag valde bara han står en lightlåt nu, så han stöttar i nästa lopp nu. Jonas. Jag har spalt ut i vinstra. Och Bjerging en av här. Marsko Stadsgård lever in, men Kristoffer Berger, Jakobsen Bjerger. Satta Bjerging. Neistin kan minka ny ett ball av måne. Här Romer i hötten över Tjaldur. Men så svär han med smadren efter Mika Vardum Ragnarsson med Sune kände Bjerging och Böttgren sitter ned någon och så under kan han batterera Savina Stejo. Boas Ellefsen Skivagud då. Att långt av vattnet. Trymala måne och nu så plats och nästan 4 minuter och 20 sekunder efter. 4-21 till Hanafjärs. Nästan Jallobe. Teater Hakura Skålsen. Han vill Hilton. Fröjkast. Hakura Skålsen. Och så utvisning till Hanafjärs. Sa inte. Men det är Silas Djurs Vänspel som ska Hilton. Allt är fast. I spelet och så att så chat och nästan så Eydnudeildin har synte tagit det samma vi vill säga. Hetta var nästan torva. Här går spela all upp i en och flyer här. Hakon Raskålsen. Kost Mitchell. Mitchell Fransson Johansson. Bränner där bara Grabach över Hilton. Hakon Raskålsen. Han har skrivning, så det är Mitchell Fransson Johansson efter. Vad kör då, Malvern Bjerger? Mika Vardum Ragnarsson, det är Bjergskatter. Och så Eydnudeildin, Onchengri. Och nu Boas Ellefsen och Skivagud och vi är en av ball och tändball. 25-21 och här är bäst håller 4 minuter. Ett så lika. 20 minuter, 20 sekunder henne och nu 4 mål av månen. Hetta känns som det här och igen där vi har att sträger. Men kvärt, här är plats framme. Smarsen Hammer, Gottfrid, för nästa. Tuttinga Midgetja, nästan att få mål som fick läs i stövnen. Är då knappt en minut i givethallen. För jag säger det, ut och tacka. För att han har brotten av han för Charlotte Mån. Jonas Fossabrik. Vi är tacklare. 2 minuter och 45 sekunder efter. 3 mål av månen. 25-22 till Hanfjärs. Hanfjärs är bulten. Jonas Fossabrik skjuter frikast. 25-22 till Hanfjärs framme. 3 mål av månen är där framme för här. Tar svärst och Eydnudeildin i hava bulten i handen. Nu Hollywood 3 minuter efter. Boas Ellefsen Skivagudde. Tackling, frikast. Länder harst. Tog en stäcka till bättre för nästa män. Tuttingar Mitchell nästan håller fast nu. Skorar Hanfjärs så känner där. Severia. Ja, så tar där med som allt stäper som det är. Boas Ellefsen Skivagudde för att få bulten ner. Hur skjuta? Bjerging! Men för bättre och Hanfjärs en dratter. Därför är inte bara nästan på mål. Och Boja Lange. Och tar missa bulten är helt dömt. Emot Hanfjärs här nu. Nästan fjär. En av Bjerging är nu här. Kunde då Bjerga sig alla vägen in. Narskast. Narskast har han för attor. Du är inte trott du för lyttar låt oss säga nu. 25-22 till han Bjärs. Knapper 2 minuter efter. Vi var 1 minut och 30 sekunder efter. Och här Hakon Raskålsen. Vi maler och så är spänning reator. Han Bjärs är det framvis. Vi är till någon på mer än så. 2 mål 8 och bulten i hånden. Klockan säger 8:20. 32, Hollywood annar minut rättor. Nästa minut sista. Finns bättre med Leyssin här för första med Fríggjadagin. Boas Ellefsen och Skivagudde mot vänster. Fram igenom, blir helt fast. Och för bulten nere. Hatta.
Kuntuere. Hatta kjennesmægeren. Hatta kjennesmægeren. 1 minutt efter Heinbjørs 8-3 mål. Monti hatta vet jag känner mål i Huxeda. Neistin. Jag är stor hajer och jag tar spalt sig in. Och just henne det så spännande efter från stövne 16. Jag ska nu chans rätt och stävart Heinbjørs. Hakur Raskålsen. I Huxe. Sannolikt Kåsen dagsens leikar etter enda listen. Mikra månader, 26-24. Her det 35 sekunder etter. Ikke helt livet enn. Heinbjørs skulle hosana seg. Har bindet ned kjella livet. Neistin røynet til å møvle. Der bakker til Heinbjørs her nu. Der stepper spelen. Bøtten leser. Og Neistin med hevan. Søljan feinar fram. Og i høyre. Her blåster det enda. 8 mål av Mone. 15 sekunder etter. 26-25 til Heinbjørs. Neistin men skulle løyve Heinbjørs kjolta nu. 9 sekunder. 8, 6, 5, 4, 3, 2 og Heinbjørs steipavinnare etter at Neistin skapt gjønja spenning her. Det kjentes nesten liot enn touchnotrinn jo i fyrre halvleik. Det sett halvleik jomper med Neistin. Hei og jeg tror vi får boltan her målet. Heinbjørs her nere økto. Upp igjen 6 mål av Mone. Men Neistin barte seg innatter til jeg kunne spela vi om avkjørna og at enda så var det her for spille tåle skøyse tåle samme person og på oss ellers den skipgøyde fær senast året hoksetter han seg 100 mål eisne touchestenda Sandavax der til 22-25 og så start det 36 til Heinbjørs. FAXE kondi steipa vinnare og nu tør jeg bare sige at Orsens FAXE kondi steipa vikeskifte og fyrsta steipa vikeskifte nærkant og i høttene med Tjaldur av Oliver skått i gongt. Tar vi håndbollt her og i Atlan morgen tar vi her rasene og tar vi i Altsjens bilen tar vi vaksne pressa sammen. Fyrst Kvinnur til Neistin og Kyndil. Klokka 5 i anna kvöld og klokka 7:30 Menn til Heinbjørs og VUF. Her og så halda vi fram Sunnudagen tar vi resten efter her rasene av YouTube. Her til 14 år gamle og 18 år gamle. Standard enda brest någon. Jag vet som faktiskt kan du se på finaldivision som nu i gång. Nästa Tjaldur U16 och Heinbjørs Dranger U16 då första steipavinnare. Vi Tjaldur och steipa vi handa här målet och vi tackar för det. Hetta framur första kvällen. Vi det i morgon, alla morgon. Kringkars bevisutestnar, FM1 fra i radio på en som ikke blir tid å søtte heldig. Her blir tid å komme i høttene. Og Sunnudagen etter ungdomsfinaler. Vi takker at enda her for i kveld. Vi tar oss alt vikskift. Bye bye. The